Thomas, du har stämt dosan. Det är bra. Wonderful Barbara. Fan, jag sitter inte fast. Kan du väl? Jag tyder att du kan se. Och alla mina vänner, hur kunde du höra?
Buttersweet. Det är ingen lampa som ljuder. Det kommer ditt tänk, Karl-Johan. Du kan ju kunna föra det. Vet du vad du sjunger där ganska ofta? Jag är ett ord. Ja, precis. Jag sjunger så och sen kollar jag på en snygg bit. Jag är ett ord. Det är svårt idag. Så blir din flickvän. Jag är glad att ni är över. Lämna mig i sista jag är över. Orkar en som vill. Jag vill hem och sova nu. Jag har ingen lust. Mamma Atze. Han får inte vara med, va? Jag är inte med på film heller. Jag fastnar inte på den här filmen. Nej, det gör jag inte. Even tubes, so kaffe fan. Jo, en jacka någonting. Nej. Gör de frys eller? Nej. Ja, men gör det. Det är coolt, fan. Ja, det är coolt. Det är iskallt. Mina barn.
bra. Du känner inte ut mina boots med det. Thor Rebel Rocket! Kolla, tänker du börja från scenen med tanke på att din chef så ringer själv. Barry Manilow stänger vägen. Nu vill jag utgöra den tredje man. Det är de som tvättar planen. Det är de som rensar från charterflygets härsmältor. De ser till att man inte missar någonting under charterresans hemfärd förutom spriten. Dessutom tar de upp tomflaskorna utan att panta dem. Dessutom så utgår de en hel del arbete och dricker en massa alkohol. Där kommer det namnförslag att man ska byta från Renia till exempel Absolut Rent eller något sånt där. Har ni någonsin suttit i en spya så har de inte varit där. Här framme har vi alltså en kille som jobbar på Renia. Man får inte välja nu mer när man ringer Arbetsförmedlingen, men det är okej. Var är Renia-publiken? Det är mycket tjejer på den filmen. Hysteriska tjejer! Sant? Ja, det är mycket tjejer och en kille. Vi har alltså en reservbrud här framme. Här är på hyllan här uppe. Som kommer att framföra en egen komposition senare. Som heter Lilo, Digilej, det är skönt att vara gay när man sitter på sin lillebror. Ja. Och han har ingen BH. Genitalierna liksom vad den ska vara. Va? Här har vi en erotisk dödare. Renias egen chefsbunny. Mina damer och herrar, här är dem! Vi har skrivit ljudet på dem! Rain Rocker från Renia! You are to be your birthday.
kommer ni ihåg att jag sa så här? Liksom, ja, jag kom inte upp på scen här liksom, du är så fult klädd. Vet du vem du var? Mm. Han var ju. Jag vet, jag såg det. Han var ju visst. Han var ju inte bort. Han var med en gång till sen och på vältan högt. Nej, jag såg det. Jag tror vi kommer bara direkt och bara tog bort Ola. Han var ingen full. Han är snuppfull. Han var på mig också. Så skulle du hälsa på mig. Och ryckte och stet i, vet du. Var det stelna? Där var jag aldrig på Ola. Därför blev jag aldrig på Ola. Jag ska kokera.